Han var ju en av de mest visionära ekonomerna som någonsin har levat. Investeringarna i utländska statsobligationer ligger i storleksordningen 1,3 miljarder kronor någonting. Tändstickskungen Ivar Krygers plötsliga död i Paris den 12 mars 1932 skakade om hela finansvärlden. En rad punkter i polisutredningen är förbryllande och det har lett till nya undersökningar och en konspirationsteori som delas av flera. När man skjuter sig med pistol, då skjuter man sig oftast i huvudet. Det är mindre vanligt att man skjuter sig i bröstet, kan man säga. Krygers vänstra hand, den var skadad. Det är alltså förhållandevis svårt att använda det som avtryckarfinger. I varje fall som det beskrivs så finns det ingen möjlighet att han har begått självmord.